Ja, då ska jag berätta om förluster på gård och slakteri. Hur mycket kött, mjölk och biprodukter blir inte mat? Och vi har precis gett ut två nya rapporter. En om förluster av griskött, nötkött och mjölk på gården. Och en om livsmedelsförluster vid slakt av grisar och nötkreatur. Och lite bakgrund. Vi har två nya etappmål för minskat matsvinn i miljömålssystemet. Varav det ena lyder att en ökad andel av livsmedelsproduktionen ska nå butik och konsument till 2025. Och Jordbruksverket ansvar för uppföljningen, så det här är första gången vi mäter detta. Vi har också ett matsvinnsmål i Agenda 2030. Och sen framförallt vill vi ju att mer ska kunna bli mat och öka resurseffektiviteten. Och det här är en del av ett större projekt där vi följer upp från primärproduktion, från gården till och med livsmedelsindustrin. Och vi tittar på 8 olika produkter. Så det är inte bara kött och mjölk utan även fisk och skaldjur, vete, potatis, morötter och jordgubbar. Och det här har skett i samarbete mellan både myndigheter, även med Livsmedelsverket, Naturvårdsverket, forskare på SLU och RISE och tät dialog med branschen när vi har tagit fram metoder och själva för uppföljningen. Och vad menar vi då med förluster eller livsmedelsförluster? Och på gård kan det handla om att förlusten är livsmedelsproducerande djur dör eller skadas under uppfödningen och inte kan gå till slakt. Man kan inte ta tillvara på köttet. Eller mjölk då, som inte kan lämnas till mejeri eller konsumeras eller säljas på gård. I slakten så handlar det här om biprodukter som hade kunnat säljas till livsmedel men som istället blir avfall eller foder. Och det här är ju någonting som är självklart för varje producent eller slakteris intresse, att djuren ska må bra, kunna producera och kunna gå till slakt. Och likaså för slakterier att kunna sälja så mycket som möjligt till livsmedel. Men att titta på det här handlar om att kunna förebygga och att se vilka insatser som behövs för att mer ska kunna tas tillvara. Och då när vi har räknat på griskött då, och vi utgår från 2020. Vi har räknat på vad dödlighet på gård betyder i förlust av potentiellt kött. Och använt medeltal från produktionsuppföljningsprogrammet WinPig. Och räknat upp det till nationella volymer. Och WinPig omfattar 43% av suggpopulationen. Och för slaktgris 15% av slaktvolymen. Så vi antar att all grisproduktion ser ut som det gör för dem i WinPig. Vilket såklart har fel källor. Men det är den statistiken vi har. Och vi använder schabloner för slaktvikten i olika uppfödningsfaser. Vad väger grisarna när de dör? Och det är ju ett antagande då om en slags teoretisk slaktvikt. För vi äter ju, de djur som går till slakt är ju slaktgrisarna med en levande vikt på 120 kilo. Vi äter ju inga dödfödda grisar eller smågrisar. Det är ju ovanligt att de slaktas. Men det är ju ändå en förlorad potential, ett djur som hade kunnat växa vidare. Så den vikt vi använder då för de dödfödda är 1 kilo. Baserat på att en smågris väger ungefär 1-1,5 kilo när de föds. Och att en teoretisk slaktvikt skulle vara då 1 kilo. Under smågrisfasen som är upp till 10 kilo levande. Så vi vet ju att flest dör de första dygnen. Och därför har vi satt en väldigt låg teoretiskt slaktvikt på 1,5 kilo. När det gäller tillväxtfas och slaktgrisfas så har vi tagit ett genomsnitt av vikten under den fasen. För vi vet inte vad de väger när de dör i den fasen. Och suggorna, det är från slaktdatabasen vad suggor i genomsnitt väger vid slakt. Och på det sättet då så har vi använt medeltalen från WinPig. Där det finns ett procenttal för dödlighet i olika faser. När det gäller dödfödda så finns det hur många döda per kull och hur många kullar varje årssugga föder. Och då har vi kunnat då med antal suggor i Sverige kunnat multiplicera det med dödligheten och fått ut förlusten av de dödfödda i antal grisar som sen multipliceras med vikten. Så då får vi ut en vikt på förlusten. Och när det gäller
De andra uppfödningsfaserna så utgick vi från antal slaktade slaktgrisar under 2020. Och så multiplicerade vi det mot de här procentsatserna. Och de vikterna som vi har antagit. Och då får vi ut antal djur och vikter. För suggorna så har vi helt enkelt tagit antal suggor gånger de här 16,6% dödlighet enligt Winpig. Men summa summarum då så ser man ju att det är flest antal djur som dör tidigt. Och det är ju ganska naturligt eftersom så är det ju i all levande produktion eller levande att vi är svagare tidigt i livet. Kan man ju säga. När det gäller liksom bidrag, hur stor förlusten blir i vikt så är den större senare då i slaktgrisfasen. Även om dödligheten är låg så bidrar de ju mer i vikt enligt våra beräkningar då. Och även suggorna som inte är så många i antalet men väger ganska mycket så blir det ju en stor förlust i vikt. Man hade ju också kunnat räkna på varje djur vad de hade vägt som slaktvikt. Men vi utgår ju från ungefär vad de skulle ha vägt när de dog då. Och vi får det till drygt 7000 ton, vilket är 3% av produktionen. Så då tar vi förlusten genom den slaktade vikten plus förlusten. Alltså när vi räknar ut procenten där så är det procent av den totala produktionen. Och efter gården då har vi fått uppgifter från Livsmedelsverket om hur många grisar som dör på transport till slakterier. Även avvisade djur och helkasserade och de delkassationer som är över 10 kilo, för det är det Livsmedelsverket kunde lämna ut. Och satt en schablon att de vägde ungefär 12 kilo. Och då får vi det till 586 ton förlust, vilket är ju lite jämfört med de 7000 ton som blir på gård då, om man nu ska jämföra. Sen kan ju många delkassationer vara under 10 kilo också, så där finns en felkälla. Men... Och summering på gård. Förlusten då är drygt 7000 ton. 3% av produktionen blir inte mat. Och det var i antal djur då 16% av de levande slaktgrisarna och suggorna. Tar man med de där dödfödda så blir det 25% djur till förlust. När det gäller nötkött och förlusten där så har vi räknat på vad avlivade självdöda nötkreatur innebär i förlorat potentiellt kött och använt CDB. Och där ska ju alla nötkreatur registreras, födda och döda och förflyttningar och sånt. Så det här är ju väldigt bred täckning att vi får in alla djuren. Och det är då avlivad självdöd kod 7 och 8 i CDB. De som är dödfödda eller väldigt unga kalvar behöver inte märkas de första dagarna. Så där kan man rapportera, det är frivilligt att rapportera dem på moderdjuret. Och då har vi fångat upp dem där. Då. Och vi använder motsvarande slaktvikter som i slaktdatabasen. Så förlorat djur lika mycket i de kategorierna, lika mycket som de hade vägt om de hade slaktats. Dödfödda omärkta kalvar 20 kilo eftersom en kalv väger ungefär 45 kilo när den föds. Så har vi tagit en slaktvikt på det. Och man kan titta på lite olika sätt. Och vi har valt att titta på olika ålderskategorier. Och då är det för samtliga nötkreatur. Då man kan ju komma från både mjölkproduktion eller köttproduktion. Och då har vi fått räknat ut procentsatser för... antal djur som andelen djur som dör och andelen i vikt. Och då är ju då likadant här att det är tidigt i livet som flest djur dör och inte där köttet inte kan tas tillvara då. Men i vikt så är det snarare lite senare då mellan 2 till 6 år som förlusten är högre. Vi får ju också då att 8,3% av nötköttsproduktionen blir förlust. 13 000 ton nötkött är det. Tittar man på olika djurkategorier så har vi där att mjölkkorna, kod 1-6, de raser som är typiska mjölkrasdjur, har högre förluster. Både i antal djur och vikt.
I antal djur då så är det ju då kalvar 0-12 månader och dödfödda omärkta som sticker ut. Sen kan man titta på olika raser och här har vi valt ut ett antal raser och titta på antal djur. Hur många som slaktas till livsmedel, hur många hemslaktas. Och hemslakt är ju ett sätt för producenter att ta tillvara på köttet i sitt eget hushåll. Man får inte sälja det till någon annan. Och det kan ju vara ett sätt att minska förluster om ett djur har blivit brutit ett ben eller så. Kan man ta tillvara på köttet om den inte kan skickas till slakteri. Och sen har vi också då avlivat självdöd. Och då ser man att SLB Holstein, den vanligaste mjölkkorasen, har högre andel förlust. Highland Cattle, den kan ju vara svår att slakta på grund av päls och horn och gå på betesdrift och så. Kanske inte betalar sig så bra när man skickar den heller. SRB kommer därefter då, också en vanlig mjölkkoras. De andra ligger lite lägre. Vi har ganska högt på de här svensk kulleboskap och fjällkor. Det är också så här lantraser som man kanske inte får så mycket betalt för man skickar till slakteri. Och på hemslakten så är Highland Cattle vanligt att den tas tillvara hemma. Även de här lantraserna. Men även andra producenter försöker ju ta tillvara på köttet hemma. Både inom mjölk och kött, köttproduktion. Då. Så att det förekommer ju. Ja. Och efter gården då så har vi fått data från Livsmedelsverket att 6 nötkreatur dog på transporten till slakt. 52 avvisade, 677 helkasserade och 1300 delkassationer. Det är sådana över 10 kilo då, delkassationer. Och vår beräkning ger 267 ton förlust. Den totala förlusten är ju då på gård 13 200. Så då kan man ju, det är ju inte, om man tror att det är liksom på transport som det förloras mest kött så är det ju inte så. Utan det kan snarare vara, är ju snarare på gården. Så då är det 13 200 ton mätt i slaktad vikt. Då. Så allt det blir ju inte kött, ska man komma ihåg. Utan det är ju kött och ben i en slaktkropp. Och vi får det då till drygt 8% av produktionen. Nötköttsproduktionen blir inte mat. Nästan 15% av nötkreaturen gick inte till slakt. Om man inkluderar då dödfödda kalvar. Och högre förluster hos mjölkkor och deras kalvar. Och Highland Cattle då, till exempel. Och vad händer då med döda grisar och nötkreatur? Jo, den stora merparten hämtas av lantbrukstjänst. Och går till, blir avfall. De gör en produkt som heter biomal som förbränns och blir värme. Det är värmeverk. Grisar tas också om hand på gård i förbränningspanna och vissa glesbygdskommuner där det är tillåtet att gräva ner djur på gård. Men merparten blir avfall, förbränning. Industrier, en dansk industri som gör, de säljer det, ungefär hälften till en dansk industri som gör biodrivmedel och en industriprodukt till betong och sten och betong. Ja, när det gäller mjölkförluster då 2020, då har vi räknat på mjölk som inte kan gå till mejeri eller konsumeras på gård. Det är, när det gäller helmjölk till kalv från friska kor så räknar vi ju inte det som en förlust, för den var ju ämnad för kalven. Och vi har utgått från antibiotikaanvändning vid mastit eller klöv- och bensjukdom. Alltså den mjölk som inte kan gå till humankonsumtion för att kon står på behandling med antibiotika eller under karenstiden. Och de här två diagnoserna utgör 79% av antibiotikaförskrivningarna till mjölkkor. Och genom att använda antibiotikaanvändningen då vid de här diagnoserna så kan vi ta hänsyn till avkastning och incidens för sjukdomar för olika raser. Och vi använder Växas statistik över det här då för 2020. Och Växas statistik 2020 omfattade då 77% av mjölkkorna. Så det är ju inte alla kor, men ganska stor andel. Och mjölkförlusterna blev 11 000 ton.
0,4% av mjölkproduktionen. Vi producerar ju väldigt mycket mjölk, så i andel blir ju det väldigt, väldigt lite. Men det är ju ändå en volym. Mjölk från kor som behandlas med antibiotika eller under karenstiden bör ju inte ges till kalv, eftersom det är dåligt för kalvens hälsa, mag-tarmhälsa, och att antibiotikaresistenta bakterier kan spridas då från kalvens gödsel. Så det är viktigt att komma ihåg, utan det ska gå ut i gödselbrunnen eller biogasanläggning om man har en sådan. Och vad betyder då förlusterna i klimatpåverkan och ekonomi? Så räknar man om det här till koldioxidekvivalenter då, eller koldioxidekvivalenter, så blir ju nötköttet då står ju för störst andel, eller störst utsläpp, 290 000 ton. Och förlorad slaktintäkt, då har vi tagit slaktvikten som förloras gånger priset, slaktpriset under 2020, ett snitt på det. Och vi har också räknat ut för griskött och för mjölk. Och det här summerat blir lika mycket, klimatpåverkansutsläppet summerat blir lika mycket som 9% av växthusgasutsläppen från djurhållningen. Eller nästan 5% jämfört med jordbrukssektorns växthusgasutsläpp. Och om man räknar om det är matportioner, så en tumregel är att man tar den slaktade vikten genom två, så får man ungefär hur mycket som det skulle bli på tallriken. Det är ju kanske lite konstigt att göra sån omräkning, men det är lite för att sätta i proportion. Att det blir ganska många matportioner som inte kommer på tallriken och äts av människor. Det här förutsätter ju också att förlusterna hade kunnat undvikas helt, och det går ju inte. Vi ska ju inte äta kött från sjuka djur eller mjölk. Det här handlar ju mer om att det här visar ju att det är viktigt att förebygga och förhindra förluster, och att det har betydelse även för livsmedelsförsörjningen. Och hur kan då mer bli mat? Vår rapport då, där skriver vi att man ska satsa ännu mer på mjölkkorna, kalvarna och smågrisarnas hälsa och välfärd. Så det här bekräftar ju att mycket av det arbete som redan pågår, att det är viktigt, och att viktigt att satsa ännu mer på. Också att utreda om nödslakt och slakt på gård kan öka. För det är möjligt att avliva ett djur på gård och ta det till slakteri. Men det sker i väldigt liten omfattning idag. Det är kostsamt och kan ha vissa praktiska hinder. Så det skulle vi vilja titta vidare på. Om ett djur haltar eller har skadat en klöv, så får man inte skicka det på transport då, av djurskyddsskäl. Men köttet hade ju kunnat tas tillvara. Satsningar på teknik, stallbyggnader, satsa på smittskyddet ytterligare. Göra ett antal fler undersökningar och mer dialog med producenter om behov. Sen har vi den andra rapporten om livsmedelsförluster vid slakt av grisar och nötkreatur. Där gjorde SLU undersökningen och skrivit rapporten åt oss på uppdrag av oss, Jordbruksverket. Och den omfattar 89% av grisslakten, 8 slakterier, och 82% av nötslakten, 9 slakterier. Och det finns ju, det här handlar ju då om biprodukterna, inte slaktkroppen, utan de andra produkterna som inälvor och blod och fett och sånt. Och det finns ju även delar som aldrig någon äter, man kan säga oätliga produkter. Och för att göra, i den här studien så diskuterade vi fram till en definition som heter livsmedelsdugliga biprodukter. Om minst ett slakteri kunde avsätta biprodukten som livsmedel under 2020, då räknar vi med det. Och här är en översiktsbild, och den här fick slakterierna se då. Det är ett flödesschema där man ser att huvudparten är ju, eller huvudflödet är ju då slaktkroppen, men det blir väldigt många olika biprodukter också från ett djur. Och resultatet var att 13 000 ton vid slakt av nötkreatur blev inte mat. Det var ungefär 42% av de livsmedelsdugliga biprodukterna då, gick inte till mat. 24 000 ton i grisslakten då, det var 47%. Så nära hälften av de produkter som hade kunnat bli mat blev inte det. Och de går framförallt till biogas. En mindre del går till foder eller destruktion, men framförallt biogas.
Och vi har tittat på olika storlekar på slakterier också och ser att mindre slakterier har ju svårare att avsätta det här till livsmedel. Det kan ju vara att det är kostsamt att ta tillvara på de här produkterna och det kräver lite volymer. De stora slakterierna har ju möjlighet att exportera och det är ju väldigt viktigt för att få avsättning eftersom efterfrågan är hög i andra länder såsom Asien och så. När det gäller gris och nötblod så används det i stort sett inte för mat utan blir biogas. Så ytterst lite blod går till mat i Sverige. Och det översatte jag då till matportioner då. Att de här 13 000 ton blodet då, som inte blir mat hade kunnat räcka till 156 miljoner portioner blodpudding. Så det är ju ganska mycket. Och hur kan mer bli mat? Forskarna föreslår att kunna samla ihop volymer från mindre företag för att få ihop större mängder. Kunna se om det går att göra för att om möjligt exportera. Främja handeln och exporten och hålla befintliga marknader öppna och hitta nya. Och där gör ju både Jordbruksverket och Livsmedelsverket jobbar ju med exportfrämjande. Men det är viktigt att det arbetet är viktigt för företagen. Mer innovationer, produktutveckling, förädling av slaktbiprodukter. Och sen också att undersöka kontrollen av foder och livsmedel kan samordnas. För särskilt de mindre företagen, slakterierna, tyckte att det är ett hinder att man behöver få kontroll av två olika myndigheter på ungefär samma saker. Livsmedels- och ABP-kontroll och foderkontroll. Så där behöver vi titta vidare på om det går att få kontroll vid ett tillfälle av de här områdena. Ja, och rapporterna finns i vår webbutik. Jag har också skrivit ett blogginlägg på vår blogg Den svenska maten som ni gärna får följa. Och jag finns kvar här för frågor om det inte finns några direkta frågor just nu.